Hallå? Du är så hetsig. Vad ger mig den? Ge mig nu. Nu vill jag ha den. Oh. Här. Suga på nappen. Work for it. Ja. Det är värdelöst på nappen. Ja, vinka till kameran. Vad duktig du är. Då. Hallå, snygging. Hallå. Ja, det är kameran, ja. Ja, där. Oj. Hej. Hallå. Hej. Ja, vink. Är det något? Ja, kom igen. Skrik.